Jag har ju under veckan intervjuat massa artister, och när jag och min chef gick igenom artister som jag skulle intervjua så sa jag, jag måste få intervjua Erika i Drifters, det är bara ett måste. Och anledningen är, det är faktiskt att du och jag har en liten historia ihop, och där låter det romantiskt. Och jag har sått en liten frö, kan du komma på varifrån? Nej, jag förstår ju att det är hemstans, alltså hemifrån Tierp, någon gång där har vi sett så träffas på något sätt. Ja, men då ska jag ge tre ledtrådar. Jag ska ge 92, sommaren 92. Sen ska jag ge, så säger jag Chaka Khan och Through the Fire. Nej gud! Då var jag ju med i en tävling. Ja. Då var du med. Jag var den gravida som du, vi hängde ihop där på kvällen. Det är ju du! Ja! Och du vann! Ja jäklar! Jag kommer ihåg det. Ja. Vi hängde, var var vi någonstans? Vi var i Älvkarleby först va? Nej, vi var i Gränby Folkets Park. Ja, där var finalen. Ja, och sen... Eller? Nej, det var det inte. Och du och en tjej som heter Sandra vann. Ja, och sen åkte vi, hon och jag, och tävla vidare. Så var det. Ja, och jag var gravid och hade en egen låt. Kommer ihåg det! Ja! Och sen, skojigt. Ja, och jag kommer ihåg när du vann, så tänkte jag så här att huvudsaken att någon av oss vann. Ja, vad roligt. Ja. Fast jag hade tänkt så om dig också. Ja, det vet jo, jag. Jo, det hade jag faktiskt gjort. Ja. För du kommer ihåg, vi fann varandra redan när vi skulle repa i Roynestons orkester. Ja. Ja, gud vilken grej det var. Det var stort alltså. Ja, och sen har jag följt dig. Och sen så sjöng du i Manges. Ja, det stämmer. Ja. Och sen så blev du en lite större sångerska, fick ett annat jobb. Vilket, vad var nästa jobb? Nästa jobb, då var jag musikalartist i Stockholm. Ja. I en musikal som heter Hetaste laget, som gick på Cirkus i 2 år, fullt hus. Vi spelade 5 föreställningar i veckan för 1200 pers. Och det var Björn Skifs, Regina Lund, Johan Ulveson, Lasse Brandeby, Lena Pia Bernhardsson. Alltså fatta grejen, det var så sjukt roligt. Och vet du, jag satt i publiken igen. Ja, det gjorde det. Jag har sett den. Ja, vad kul. Ja. Ja, jag var stolt att vara med där. Och vi hade kunnat fortsätta, men Björn ville vidare. Han är sån där som många artister, du vet ju. Ja. Så han ville vidare och Regina skulle sätta upp en egen show. Och Johan tror jag skulle göra... någon serie i tv. Det kan ju ha varit den där lägenhets... Jag kommer inte ihåg vad den heter. Jag kommer inte ihåg. Men så att då kunde vi faktiskt ha fortsatt med 3 nya huvudrollsinnehavare. Men vi sa ifrån. Så vi slutade faktiskt med Flaggan i topp. Det var fantastiskt jobb av Vicky von der Lankens nöjesproduktion där som... Ja, men det var fantastiskt. Och jag har faktiskt följt det lite. För sen så satt jag och tittade på tv. Och rätt som det var så var du med i någon tävling på tv också. Där du var med i Gudfadern-låt. Ja, jag var med i Scenen är din. Det var Pernilla Wahlgren som var programledare. Och så gick jag och vann min deltävling. Och kom till direktsända finalen. Och där kom jag 2. Och det var ju ett danspar som vann. Och det var ju, nu kommer inte jag ihåg om det var Karin da Silva eller om det var brorsan med partner som vann. Men någon av dem där, de var ju puttesmå då. Och de var så jäkla duktiga. Och jag var så skitarg att jag, nej men gick de och vann över mig med en dans tänkte jag. Men sen har man ju fattat, gud de dansar så med känsla, interpretation i hela kroppen. Och de var värda att vinna. Och vet du, medan du då gjorde karriär så behövde ju Manges en ny sångerska. Ja. Och då var jag faktiskt där och sökte som sångerska i Manges. Och då fick jag äta bullar hemma hos din mamma och pappa. Ja, för vi repar ju hemma i garaget. Precis. Med Manges. Precis, men varför blev det inte Manges för dig då? Nej, eller en stund kanske? Va? En stund kanske? Nej, nej det blev inte Manges. Du blev gravid igen. Jag hade små barn och så var jag kanske inte tillräckligt bra för det jobbet. Jag hade stora kläder att fylla i efter dig. Nej, jag tror det blev en annan sångerska. Men du, sen, vad blev det sen efter alla... Direkt efter Cirkus, det var ju 2 år, så gjorde jag audition för Valma Salonger. Och så fick jag en plats där. Så att jag gjorde Valma Salonger in i Stockholm på Teatergatan. I 1 år. Det var med Martin Stenmark och Jenny Velvet Pettersson och massa underbara artister. Och alla ni har ju gjort jättebra karriärer verkligen. Det har gått bra faktiskt. Det är jättebra. Det är ingen utbildning alls utan det är ett jobb. Men många tror att det är en skola. Men man lär sig väldigt mycket där.
Sen är det klart att det är slitet också, men det är här av. Dansbandsvärlden är ju inte att leka med så, eftersom man roddar själv, vi kör bussen själv, vi lagar bussen om den brakar loss, och sen så spelar vi, gör allt och sen så sätter ljud och alltihopa. Sen när vi har spelat till 4 timmar eller 3,5 effektiv tid då, riggar vi ner och så åker vi till nästa ställe. Så det är inget glidarjobb. Nej. Att flyga iväg och bo på hotell och kliva upp efter soundcheck och göra sitt jobb. Men du är ju en så här fantastisk person, för du, alltså jag minns ju dig då från den tiden, och du har ju liksom behållit det där hela tiden. Ja, jag blir aldrig gammal, bara i utseende. Nej, men och du har sån värme och alla verkar ju tycka om det. Alla som träffar dig är ju, blir ju helt tagna. Ja, jag är jättebarnslig, är jag. Jag blir nog aldrig mogen. Jag trodde aldrig jag skulle fixa den här mammarollen. Det går skitbra faktiskt. Jag har träffat Jamie. Har du träffat Jamie? Ja, han hade en så fin jacka på sig. Ja, han hade fått en ny, så vill han ha den idag. Och så visar han sin fina tröja han hade under också. Ja, just det. Mm. Men du, hur länge har du spelat med Drifters nu? I 16 år i sommar. I augusti blir 16 år. Och hur många år har Drifters drivit med Turåker? Ja, men det måste nog varit... kanske första gången 04 eller någonting, så det är ganska länge. Ja, det kanske till och med mer. Jag hörde ju honom nu, han sa inga avklätt idag. Han sa det, ja. Försvårade någonting i det? Nej, han kommer inte vara ledig kan jag säga, men Nej. Han kanske har lite mer på sig än vad han brukar ha. Ja. Den här gången. Men du, men det finns ju fler här. Och driva med. Nu. Nu. Det är ju inte bara Turåker som är här. Nej, just det, du har... Precis. Ja, det ser vi fram emot. Ja. Ja, du, och sen så tänkte jag, Malung, vad har Malung blivit för dig? Alltså Malung, det är ju det giget man längtar efter. När man precis har slutat sista tonen här ikväll, då längtar jag redan till nästa år och ber till guden att man ska få komma tillbaka. För det är fantastiskt att alla kan samlas på ett och samma ställe och ha trevligt. Det är dans och en del vill bara lyssna musiken, en del vill ha folkfesten. Och så träffas här i Malung. Och så kollegor, människorna, stämningen och allting. Det är guldvärt. Och man lever länge på det under turnéns gång sen, om man säger, under året. Men du, hur får du någon semester i år? Ja visst, jag hade en vecka i midsommar. Och sen så har jag 2 stycken veckor i augusti. Men då börjar ju skolan. Och jag har ju en liten tjänst på, som pedagog, då, sångpedagog och flöjtpedagog. På De la Garde-gymnasiet i Lidköping. Estetmusik. Så att då blir det ju direkt på nästa yrke, om man säger. Ja, du var ju tvärflöjtslärare redan när du och jag träffades. Ja, jag har lite svårt att släppa. Jag älskar att undervisa och jag tycker att jag får så mycket inspiration av eleverna och kollegor. Som jag kan plocka med mig sen liksom och lära mig själv av ute på turné, tycker jag. Men nu så känner jag att jag måste gå vidare lite grann. Så att jag startar faktiskt upp, jag håller precis... Och tillsammans med en kollega, Miriam Ginnebo heter hon, fantastisk sångerska. Hon och jag har byggt en Studio Voice, Lidköping heter det. Så att vi öppnar upp här nu. Och ska ha lite sångklinik mitt på gågatan i Lidköping. Det är skitfräckt, så får vi hoppas att det rullar runt. Så är jag i krokarna, får jag komma och hälsa på då? Då tar jag tag i det istället. Ja, du gör det. Du ska upp nu om några timmar igen. Mm. Det är hela fullställt. Det rullar på. Jag är så glad att du ville ta en tid. Självklart. Och vad roligt. Ja, och så fick jag liksom, jag har ju gått runt här nu och jag har tänkt, men vad är det jag har sett människan? Jag har ju träffat henne. Jag är ju för jäklig på ansikten. Men namn och ställen och sådär, det kan jag glömma. Jag träffade henne bakom scenen och så sa jag att du och jag träffas tidigare och jag äter bullar hemma hos din mamma och pappa. Ja. Och hon bara... Då försökte jag spinna vidare. Ja, men inga ledtrådar. Nej, jag kunde inte för min själ tro talangjakten där. Men kan du tänka att jag minns vad du sjöng? Det kan jag inte fatta att du gjorde ens. Jo, men det var så länge sedan. Ja, men det var så här, för det var en så här speciell dag för mig och så var det så roligt att just du vann. Det var roligt. Men nu är det så här, alla som jag intervjuar, jag tar en selfie. Ja, gud, det vill jag också göra. Med hela teamet sen. Ja. Det kan vi göra efteråt då. Men jag tar en. Men vi gör det i mitt intervjun. Vi gör det i mitt intervjun också.
Jag försökte ta mig Lars Kristers, men de var för många. Oj, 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 oj